Är det okej om jag stannar här i natt? Det är klart det är. Men varför bara ikväll? Vi brukar alltid ha så kul när du sover över. Och vem vet när det slutar regna? Du kan väl flytta in? Vi kan bli rumskompisar. Det var det bästa jag hört på hela veckan. Nej. Utan snarare någonsin. När du är här blir det som en fest varje kväll. Det kommer bli superkul. Vi två rumskompisar 24 timmar om dygnet. Du får mig vilja sjunga dagen lång. Jag vill bara hippa och hoppa till en bra sång. Snurra, skutta omkring. Visa hela världen att jag klarar allting. Är du kunglig, säg hej! Hej! Och jag gillar att vara med dig. Jag är så glad, för allt det känns så bra. Med dig. Med dig. Med dig. Med dig. Jag är så glad, för allt känns så bra. Med dig. Allt känns så bra. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.